Jag vet så fort det eller? Jag säger det bara för att jag vet att jag är och jag vet hur små det är. Det är för mycket. Felicia är vår klass. Men Felicia är vår klass. Hon är den mest jävla bilen jag träffar. Vi måste gå med!
Han fick i alla fall köra mycket mål. Jävla skillnad på akademin nu. Han fick köra Seth Trofe med 0-5. Nej, han fick köra med 0-5 också. Så bara, så. Ja. Det är lugnt, Carl, vi kommer också. Bra! Hota, hota! Bra! Det var också lite fint. Det var bara mål. Det var den som kom in på fotbolls 24. Han är så jävla. Times 45. Han lekte mot sig. Han sa inte det. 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 Han sa han hälsade på mig, han frågade en gammal här. Han hoppade och träffade honom på plattan. Gjorde han såhär. Du är ju kämpig. Grattis till dig, Gisela, din bästa. Det är faktiskt skit. Jag sa faktiskt inte grattis. Det är ganska coolt. Ja, det är ganska coolt. Jag
kolla på den andra. Messi. Ta någon annan. Jag har ju fått det. Jag har ju fått det.